Rickard Norling, en match som hade allt i stort sett, men som slutade på ett negativt sätt för AIK. Tankar och känslor så här direkt efter match? Ja, jobbigt naturligtvis. Vi åker på en torsk när det återstår typ 5 minuter av en förlängning och har ett resultat som innebär så mycket mer än där vi står just nu. Så det är klart att det är en stor besvikelse. Vad sa du till dina spelare efter match? Så väl det. Samtidigt så som spelare och som ledare och som representant och älskare utav AIK, oavsett var man än befinner sig på plan eller på läktaren och sådär, så får man fejsa det och stå upprätt. Så det är egentligen det. Sen behöver det här hanteras hos varje individ och det kommer vara på olika sätt. Det här är tufft. Nu blir det då fortsatt kval i Europa League. Har du hunnit tänka någon sekund på det? Ja, det har jag. Det är ändå, tack så mycket grabbar. Riktigt bra. Tack. Våra bollpojkar som också gjorde ett bra jobb. Nej, så är det. Vi vet vad vi troligtvis fejsar och att vi börjar borta och det är ett nytt äventyr, men det är klart att vi behöver mentalt sätta det här att det är Champions League en sak och det är inte där, men samtidigt så är Europa League en möjlighet och det är också på sitt sätt när man kanske landar i det också väldigt vackert.